Lars är min gudfar. Han dricker och äter lugnande tabletter för att döva sin ångest. Han säger att han längtar efter någon att älska, men har så svårt för att tro att någon ska vilja ha honom. Men en dag träffar han sin stora kärlek. De bestämmer sig för att ta en paus och Junior flyttar in hos en väninna. Jag vet inte riktigt hur jag ska klara av det här, förstår du? Och klarar jag inte av det här så tycker jag inte att det nästan är värt att leva överhuvudtaget. Så gärna vill jag att det här ska gå bra.